Apelskolan är en F9-skola som ligger i Falkenbergs kommun. Och här jobbar vi med utveckling av språket med stöd av iPads och datorer. Nu är vi en två och en tre. De här barnen har kommit lite längre i sin skriv- och läsutveckling. I detta här tillfället så använder vi en app som heter Scribble Press. Det är en app som kombinerar text, bild och du kan göra som en egen liten sagobok. Och det är det de här barnen håller på med vid detta tillfället. När vi använder iPadsen så jobbar vi ofta i par. Främjar naturligtvis samarbetet och diskussionerna som blir när de jobbar ihop är väldigt intressanta och blir ofta väldigt bra lärtillfällen. I detta tillfället startade vi med att eleverna fick skriva ett litet manus till vad deras berättelse skulle handla om, väldigt kortfattat och enkelt. Men där vi såg till att man hade liksom en röd tråd genom berättelsen. En liten koll i manus så att den röda tråden blir rätt när man skriver in sin berättelse på iPaden i Scribble Press. Eller att få med hela handlingen så att alla kan förstå vad berättelsen handlar om. Utan tvekan, det allra roligaste med att använda iPaden är att man kan på ett väldigt enkelt sätt ta bilder och arbeta med dem. I det programmet som vi använt för detta tillfället, Scribble Press, så kan du ta en bild och du kan lägga in en stämpel med en läskig zombie eller en häftig vampyr. Och du kan också byta bakgrund eller lägga till någon annan färg eller rita i bilden. Möjligheterna är helt obegränsade. Det här tycker de är jättekul och de lär sig otroligt mycket snabbare än vad jag gjorde när jag testade programmet. Det som tog mig ett par timmar tar för dem ungefär 5 minuter. Så det är väldigt, väldigt enkelt för barnen att använda och det blir härliga presentationer. Bilderna blir oerhört kreativa. De lär sig att posera så att de sen kan stoppa in en zombie eller en varulv på rätt ställe så att det ser ut som en helhet i bilden. Jag håller tjejerna på att justera en bild lite grann så att den ska se snygg ut och passa ihop med texten. Berättelserna börjar bli färdiga och det gäller att öva så att man kan läsa upp berättelserna för sina kamrater. Vi har en projektor i taket så att vi enkelt kan visa varandra sagorna som vi har skrivit och titta på bilderna. Och när vi har gjort en redovisning så får barnen hjälpas åt att ge lite kreativa synpunkter på vad som var bra och vad som skulle kunna bli bättre till nästa gång så att vi kan göra ännu bättre saga. Jag har också använt samma program i engelskan. Det finns färdiga presentationer i mallar där man kan presentera sig själva på engelska. Och då får man ju automatiskt träna på gloser och annat. Det har också varit väldigt kul att jobba med.